Precis som många andra har jag en smart klocka på armen. I mitt fall är det en Apple Watch. En av de sakerna som den kan göra är att läsa min hjärtrytm och hålla koll på mina hjärtslag. Och det kan man sen analysera och det gör forskarna nu, big time. Ett, en stor studie på över 6000 individer som man gjorde vid University of California, San Francisco tillsammans med företaget Cardiogram kunde konstatera att man med 97% sannolikhet kan hitta avvikelser i hjärtrytmen. Och analyserar man de avvikelserna så kunde man hos 80% av patienterna, eh, nej 90% med 90% sannolikhet så kunde man hitta eh, sömnapné och hos eh, 82% av patienterna så kunde man hitta högt blodtryck. Nej, inte hos 82% av patienterna men 82% sannolikhet så kunde man hitta eh, högt blodtryck. Det betyder ju inte att diagnosen är färdigställd men det betyder att varningsklockorna ringer så man kan gå till doktorn och få det här testat. Det är fantastiska siffror av ett, av ett armbandsur egentligen. Och Det får man ju tänka lite grann på den här digitaliseringsresan liksom, så här, och transformationen. Och när vi, när, vi låter, när vi digitaliserar någonting som tidigare var analogt eller mekaniskt så är det första steget att vi ersätter substitution. Kallar Ruben Poente Durade. Jag vet att han är jätteifrågasatt i den akademiska världen men bara lyssna på hans modell här. S yes, substitution. Och Det första steget när vi skulle byta armbandsklockan och göra den digital det var att den gjorde precis samma sak. Den visade tiden. Men vi var tvungna att trycka på en knapp för att röda lampor skulle lysa upp och visa oss tiden. Kommer ni ihåg den? Det andra steget sen är att vi förbättrar det här lite grann, Att vi augmented, augmentation som han pratar om. Alltså vi förbättrar det. Och det betyder att vi till exempel hade en, en liten, eh, vi hade ett stoppur, vi hade en väckarklocka. Vi hade till och med en liten knappsats så vi kunde använda den som kalkylator. All förbättring är kanske inte förbättring. Eh, det, det tredje steget är att vi förändrar det lite grann, eller, eller som han kallar det modification. Och det är att vi, att vi inser att vänta här om jag går och bär en pryl på armen så kan den ju lika bra mäta mina steg också. Så har vi en stegräknare där. Är ni med? Det fjärde steget är redefinition. när vi omdefinierar det här, all, hela, hela saken. Så på engelska blir det SAMR, s-a-m-r och på svenska blir det fo. Och redefinition, det är i det här fallet till exempel när klockan blir en plattform istället. När vi kan installera vilka applikationer som helst i den och, och där, där mjukvaran sen kan göra helt magiska saker som vi inte ens kunde drömma om när själva hårdvaran utvecklades. Så ni kan ju se samma steg med, med mobiltelefonen. Det var ju först när vi liksom fick, fick den här appplattformen, den här öppna plattformen där vi kunde stoppa in en massa olika applikationer som den exploderade. Jag kan bara för tydligheten skulle ta ett exempel till som är så här praktiskt som jag tror att alla kan identifiera sig. Men säg att du, att du har uppdrag att leverera en manual. På den gamla skrivmaskinstiden så skrev du den på skrivmaskinen och så fick du en dator istället och då ersatte du bara datorn med skrivmaskinen. Du skrev fortfarande på samma sätt och du gjorde radbrytningar och du gjorde mellanslag för att flytta in texten. Och det, ja, ni kommer ihåg. Nästa steg där då, augmentation, det är ju när du inser att vänta här nu, jag kan ju sätta rubrikerna i Comic Sans istället. Och som sagt, all augmentation är inte bra förbättring. Däremot så var det kanske bra att du kom på att det fanns en rättstavningsfunktion så att du kunde få ut det här materialet förbättrat. Det var helt plötsligt rättstavat. Det tredje steget när vi digitaliserar den här manualen, det är att du inser att text kanske inte är det bästa sättet att leverera den på. Utan det är mycket bättre att filma istället. Mm. Och det fjärde steget, redefinition, det kan vara när du kommer på att vänta här nu, det är kanske inte jag som ska skriva den här manualen. Utan det ska kanske alla människor som, som använder den här manualen göra tillsammans. Så att varje gång de upptäcker ett bättre sätt att göra någonting på eller hittar en bugg i manualen så kan de rätta den då har vi omdefinierat, då har vi använt digitaliseringen för att omdefiniera hur den här manualen skapas. Och poängen är lite grann att det vi gör där nere vid redefinition det hade inte varit möjligt att göra på det gamla analoga sättet överhuvudtaget. För att digitaliseringen ger oss nya möjligheter. Och det är ju det här som har gjort att det har gått som det har gått för, för Nationalencyklopedin som ju försökte liksom, de försökte ersätta, de gick från papper till pdf. De försökte förbättra lite grann, De la in lite länkar och grejer och de flyttade ut på webben och sådär. Men när man kom ner till redefinition så hängde de inte med längre. Utan det är Wikipedia som har omdefinierat hur ett uppslagsverk på nätet skapas och fungerar. Och det här, den här modellen, den, den, där startar min tankebana med att min klocka helt plötsligt kan, kan upptäcka om, om jag får andningsstillestånd på natten eller om jag har högt blodtryck. Och den slutar i någonting som vi kan tillämpa på allting. Så gå nu ut där ute och, ut och fundera på om jag tog den här aktiviteten eller den här tjänsten eller den här produkten och så drog jag den hela vägen ner till redefinition. Jag omdefinierade den i en digital kontext. Hur skulle den se ut då? Där har du tankeföda för åtminstone en dag hoppas jag.